Hej på er, kära vänner. Joel här. Ja, idag är en speciell dag för mig. 5 år. Idag fyller jag nämligen inte. Jo. Fick jag det här fina kortet. Ja, ni ser. Vad står det? Grattis Joel på 35-årsdagen. Här är jag. Jag sitter med på en gunga med en pinne. Det är fint. Det är fint. Titta. Ja. Vad säger du om detta? Så idag blir jag 35 år. Ja. 35 år sedan som jag föddes. Idag den 27 februari, ja. 1986 då föddes jag. Alltså för 35 år sedan. Så jag är... Ja, jag börjar bli äldre nu. Ja, nu får vi så bra, kära vänner. Ja. Ta en titt på det här fina kortet. Vad fint, va? Ja. Så står det ju där också, ni ser ju. Grattis Joel på 35-årsdagen. Ha det bra. Hej då.